Hejsan! Jag tänkte vi skulle ta och prata lite grann om responsiva webbsidor. Vad är responsiva webbsidor för någonting? Du har säkert stött på begreppet tidigare också. Det nämns väldigt kort i boken vad en responsiv webbsida är och jag tänkte vi skulle gå lite mer på djupet i alla fall om vad det är för någonting. Så... Wef responsiv webbdesign är helt enkelt att du layoutar din sida på ett sånt sätt att den blir så bra som möjligt för den enhet som besökaren använder sig av för att titta på sidan. Att göra en sida responsiv handlar om att eh, du layoutar objekt på sidan och om du tittar på sidan på en stor desktopdator så ser den ut på ett visst sätt. Den är anpassad för att fungera bra helt enkelt på det sättet. Och om du tittar på en annan enhet, till exempel en iPad, så är den då layoutad för att funka bra på en iPad. Och tittar du på en mobil så är den layoutad för att funka bra på en mobil. Kort i alla fall. Målet är att du ska erbjuda en enhetlig design på din sida. Fast den här designen ska vara anpassad så att den besökaren vars enhet för tillfället är den som man besöker med funkar så bra som möjligt i just den situation som man befinner sig i. Responsiv webbdesign är någonting som är väldigt viktigt. Vi kan idag inte göra sidor som bara funkar på mobilen eller bara funkar på en desktopdator. När vi designar våra webbsidor så måste vi tänka på alla de olika enheterna som används för att titta på webbsidan. Alla enheter är eh, det är upp till den som besöker sidan att bestämma vilken enhet man vill titta på sidan och det är upp till oss som webbprogrammerare att göra upplevelsen så bra som möjligt av sidan. Det finns många fördelar med att göra sådana här responsiva webbsidor att få webbsidor att anpassa sig efter den, den situation som personen som använder sidan befinner sig i. Exempelvis Search Engine är ett exempel på när vi vill använda oss av responsiv design. Om vi tittar historiskt på användandet av webbsidor så har vi under många många år sett en absolut ökad användning av just mobila enheter. Man kan naturligtvis se olika användningar beroende på vad det är för webbsajt som man gör. Vissa webbsajter är nästan uteslutande gjorda för att vara på desktop datorer och vissa sajter är nästan oavsett gjorda för att funka bra på en mobiltelefon. Vi ska inte heller glömma situationen för responsiv webbdesign handlar om mer än bara se till att eh, enheten anpassar sig efter den eh, skärmstorlek man har. Om vi gör det på ett rätt sätt så anpassar vi även innehållet efter den situation man troligen befinner sig i. Om vi tar exempelvis eh, SJs eh, tågapp eller webbsida för att hantera tåg. Om vi sitter på en desktopdator sitter personen som använder sidan troligtvis i en lugn miljö. Troligtvis vill man leta någonstans att åka. Om vi däremot är på en mobil enhet så är sannoliken väldigt stor att man står på tågperrongen och vet att tåget går om en och en halv minut men man vet inte från vilken perrong. Att göra den distinktionen, då behöver vi inte leverera samma webbsida layout på ett annat sätt utan då kanske det är vissa delar som vi behöver lyfta fram i vår design. Responsiv webbdesign är ett ganska stort koncept helt enkelt. Vi kan då se i rent historiskt hur det har ändrats med responsiv webbdesign. Vi brukar prata om mjuka anpassningar. Den hela historiken så att säga med responsiva webbsidor den sträcker sig tillbaka till runt 2000-talet och det var då begreppet mjuka anpassningar myntades. Idag så brukar vi använda ordet istället responsiv webbdesign för att göra det här. Rent historiskt så har det då funnits en del olika sätt att göra det hela på. Media queries var någonting som användes under ganska lång tid. En webbdesigner vid namn Ethan Marcotte definierade en artikel där han skrev just om media queries och lite senare om det så kallade fluid grid systemet där floats som jag har gått igenom alldeles tidigare användes för att göra layouten lite olika beroende på vad det var för enhet som tittade på den här. När vi ska layouta en sida för en till exempel mobil enhet eller en laptop eller desktop eller vad det nu kan vara så finns det två olika ansatser vi kan använda oss av. Man kallar de här två olika ansatserna för Mobile First eller Desktop First. Mobile First innebär att du tänker dig webbsidan på hur den ser ut på en mobiltelefon. Mobiltelefonen ser ut på det där sättet och så det inte blänker för mycket kanske. Mobiltelefonen ser ut på det där sättet och är så stor som vi kan se. Vad är viktigast på sidan och de viktigaste sakerna på sidan kan vi då placera på den här sidan. När enheten sedan växer, för att använda ett felaktigt uttryck, växer upp till en tabletstorlek, eh, har ingen tablet i närheten, eh, vad är det mer saker vi får plats med? Och när tableten växer till en laptop, vad får vi plats för mer saker? Och så vidare. Mobile First Tänket handlar om att du utgår ifrån en liten enhet som sedan kan bli större och större och större. Det beror sig naturligtvis på vad man är van vid. Jag är mer van vid det andra synsättet som heter Desktop first. I Desktop first så utgår man istället för en stor skärm. Jag antar att du tittar på det här på en stor skärm. Jag tittar på en stor skärm just nu i alla fall. Du utgår ifrån en stor skärm och tänker dig att vad ska jag skala bort eller rätt sagt vad ska jag layouta om när den här blir mindre och mindre och mindre? Så desktop first handlar om att du ser till att layouta saker och ting för en stor skärm och sedan så skalar du bort eller layoutar om när det blir mindre och mindre och mindre helt enkelt. Så där har vi då skillnaden mellan desktop first och mobile first. Det är vad du utgår ifrån om du utgår ifrån mobiltelefonstorleken eller desktopstorleken. Båda två kommer att mötas på halva vägen och slutresultatet blir precis detsamma helt enkelt. Men det är lite hur man ser på det. <laughs> det finns två olika ord som vi kan använda oss av och de är responsiv webbdesign och de är adaptiv webbdesign. Responsiv webbdesign har vi ju pratat en del om tidigare. Adaptiv webbdesign å andra sidan är vad ska man säga, nästa steg av responsiv webbdesign. Adaptiv webbdesign är det vi får när vi dessutom väger in situation som besökaren kan befinna sig i. När vi inte bara layoutar om sidan beroende på vad det är för skärmstorlek den har utan även tänker på vilken situation användaren troligtvis är i. Vi kan till exempel använda GPS-koordinater och liknande för att få till en adaptiv webbdesign på ett bra sätt. Adaptiv webbdesign är så att säga nästa level av responsiv webbdesign. Det finns många saker att tänka på när vi gör en responsiv webbdesign. Till exempel bilder är en sån sak som normalt sett tar väldigt stor del av webbplatsen i kilobyte eller megabyte räknat. Att leverera olika bilder till olika enheter är en bra grej. Om du till exempel är på språng med en mobiltelefon så vill du antagligen inte ha den superupplösta bilden. Antagligen går det bra med något väldigt enkelt, kanske bara en färg. Om du har en desktop-dator, då har du antagligen lite tid på dig, troligtvis en snabb uppkoppling och då kan vi som webbdesigner kosta på oss att leverera en högkvalitetsbild helt enkelt. Typografi på samma sak där. Kanske vill vi anpassa textorlekar och så vidare beroende på vilken situation man befinner sig i. Kanske vill vi ha lite mindre text om det är stora textstycken som ska gås igenom på en desktopmaskin medan vi på en mobil enhet kanske vill blåsa upp textstorleken för att göra det snabbt och lätt att läsa helt enkelt. När vi då ska använda oss av responsiv webbdesign är det första vi ska göra att definiera en viewport. En viewport är någonting som talar om för webbläsaren hur den ska hantera olika upplösningar och skalning och så vidare på en sida. Raden som vi ser framför oss är den rad som man helt enkelt klistrar in i alla head-delar på HTML-dokument som ska kunna användas i en responsiv webbsida. Och eh, ärligt talat, alla webbsidor är responsiva. Ni kommer att börja med det från och med nu i alla fall. Vi har en metatag som säger Viewport och eh, innehållet i denna Viewport ska då vara Content with Device with Initial Scale 1.0. Det finns några olika varianter av den här raden men på det stora hela så kommer Visual Studio Code att hjälpa till att om du bara skriver ett utropstecken och enter, så kommer den att fylla på bland annat den här viewport raden på rätt sätt. Utan den här viewport raden kommer den responsiva delen inte att funka alls som du hade tänkt dig. Steg nummer två där ska vi göra en media query. Media Queryn gör vi i våran vanliga stilmalsfil och det vi gör är att vi definierar upp vad som ska ändras i en viss upplösning. Okej, okay, vi tar ett exempel. I kodstycket här nere så har jag satt snabbla media och inom parentes Maxwith colon 600px. Allting som jag skriver där är CSS-regler, alltså vanliga stilmalsregler som ska gälla för skärmbredder som är mindre än 600 pixlar helt enkelt. Vi ska ta lite exempel på det här så förstår du bättre vad jag menar. Efter vi har gjort den här grejen så kommer vi att behöva anpassa de olika komponenterna på sidan och ge de här komponenterna nya värden i, inte alla saker såklart, men vissa saker kommer vi att vilja ändra lite på när skärmupplösningen ändras och det är det vi gör i den här mediaqueryn. Ofta är det bredder på element som ska ändras, kanske vill vi ändra lite på typografin, göra texter lite större, vad vet jag. Om vi tittar på ett lite större exempel på hur det kan funka så här har jag en media query. Och när skärmen blir upp till 600 pixlar stor så vill jag ändra på följande. Jag vill att headern ska ha en fontstorlek på 20 pixlar. Jag vill att main content delen ska ta upp hela bredden och jag vill att sidebaren ska försvinna. Den ska inte synas helt enkelt. Så på det där sättet så kan jag skriva lite stilregler som gäller för den här sidan. Okej, nästa steg. Steg nummer fyra. Steg nummer fyra handlar om att testa och anpassa det vi har gjort. Att få saker att funka på det sättet som jag hade tänkt mig. Rent praktiskt så brukar man göra det genom att dra i kanten på webbläsaren för att minska eller öka storleken. Vi ska göra lite exempel på det här om en liten liten stund. Man kan i webbläsare idag även simulera olika enheter för att se hur sidan uppträder på en annan enhet. Vi kommer också kika på det där lite senare. En bra grej att tänka på när det gäller responsiv webbdesign är att vi måste inte nödvändigtvis skala nedåt. Vi kan även skala naturligtvis uppåt. Och då menar jag inte enbart att man har Mobile First-tänket utan vi kan ändå även tänka på hur saker och ting skulle kunna tänkas uppträda om saker och ting blev på något sätt större. Så... Antingen om vi har Mobile First Tänket så får vi tänka på mycket på hur man skalar uppåt och om vi har som jag oftast har måste jag erkänna Desktop First Tänket så hur skalar vi sidan nedåt. Och eh, det där var jag i alla fall en liten inpromenad till hur det funkar med responsiv webbdesign. Jag tänkte vi skulle ta och eh, kika på naturligtvis lite exempel på det där. Vi hoppar in i koden och det jag har framför mig här är att jag har skrivit en liten webbsida. Den hämtar in en stilmall och jag har en Wrapper runt alltihopa. Jag har en header del i mitt dokument. Därefter har jag en main del innehållande tre stycken sektioner och jag har en footer. Vi kan titta på hur sidan ser ut. Så den ser ut på det där sättet. Här har vi våran bildlogga. Jag har en liten meny. Och jag har tre stycken sektioner. Nu ska vi greja lite med den här stilmallen tänkte jag för att göra det här på ett lite bättre sätt. Göra den lite mer anpassad. I alla fall kika på saker som vi kan göra. Mediasaker säger vi med hjälp av Snabela media. Det finns några olika media som vi kan använda oss av. De media som man normalt sett har är media print och media screen. Print är, hör häpna, det som kommer på ett papper och screen är saker som kommer på en skärm. Låt oss säga att jag lägger en media query för screen och säger att med den universella selektorn alla element ska ha en font family som är cursive. Spara det där, hoppa till webbläsaren och trycker på reload knappen. Där ser vi skillnaden. Vi använde ett cursive typsnitt på hela sidan när vi tittar på sidan i alla fall i form av en skärm. Så tittar vi på en skärm så kommer vi att se att det är cursive. Vi kan köra vidare lite grann på våra media queries. Låt oss säga att vi lägger till en media query som säger media. Sådär. Och det jag vill göra nu är att när skärmen har en max width på låt oss säga 900 pixlar. Säger jag 900 och skriver 800. Herregud. Sådär. Okej. Okay. 900 pixlar och mindre. Vad vill jag ändra då? Jo, då vill jag säga att bodyn, bodyn. ska ha en annan bakgrundsfärg. Låt oss säga att jag vill ha en background color på. Den blir bra. Så, spara den. Om jag nu tar och reloadar min sida. Och gör webbläsaren lite smalare så ser jag att jag fick en annan bakgrundsfärg här. För att se det där lite tydligare så kan jag alltid högerklicka och inspektera. Jag ser nu att min body är just nu 1100 pixlar bred och mindre än 900 pixlar så ska något ändra sig så jag gör sidan lite mindre. Där har vi den och jajamensan. När sidan blev mindre än 900 pixlar, i detta fall 843, då blev något annorlunda. Då blev det den här bakgrundsfärgen. Jag kan kopiera den här biten och eh, göra en ny media query och säga att när bredden är 600 då vill jag istället ha en bakgrundsfärg som är Aquamarine. My Ovanlig bakgrundsfärg på webbsidor. Jag reloadar sidan igen och nu ska vi se när vi kommer under 600 om någonting händer då. Drar lite grann och ser att jag får dra lite grann till. Och lite grann till. Och får jag sidan. sidan. Får hålla inne skift och reloada sidan. Mm, ska jag göra något fel? Det borde bli lite annorlunda bakgrundsfärg nu någon gång tycker jag. Där kom den. så. Där fick vi i alla fall att när skärmen blir mindre än 600 då fick jag det där utseendet. Kan nämnas att webbläsaren som heter Chrome eller Edge eller Chromium, alla de som baseras på Chromium i alla fall, det vill säga Google Chrome och Microsoft Edge. De har en mycket niftig liten pryl inbyggt. När du drar i webbläsarfönstret så kommer den att upp i högra hörnet visa storleken på fönstret. Mycket praktiskt är det. Det finns ett plugin till Firefox som ger samma effekt, men jag har inte installerat det pluginet. Jag kör plugin löst helt enkelt. Vi kommer att prata mer senare men jag tänkte vi kunde nämna i alla fall lite kort. Nu när jag trycker Ctrl-P för att printa den här sidan så ser den ut på det sättet. Om vi tittar lite närmare på den här sidan så ser jag att det inte är Cursive. Tittar jag på webbsidan så ser jag att det är Cursive-varianten av trypsnitt trycker jag Ctrl-P så är det inte Cursive. Anledningen är att jag har en regel som säger att när mediat är screen då ska det vara Cursive men inte annars. På samma sätt som vi kan lägga till en regel för media screen så kan jag även lägga till en regel för media print. Vad vill jag då ändra i min media print? Jo, jag vill säga att Fondstorleken ska vara 12 punkter. Jag säger nu punkter, eftersom punkter är ett, en bra term att använda sig av när vi pratar om trycksaker. Så där, vad vill jag ändra mer för någonting? Ja, till exempel så vill jag att header och footer ska försvinna. Header, komma, footer för att berätta två saker som ska ha samma regel. De två sakerna ska vara display none. På det sättet så tar jag bort saker och ting. Jag kan lägga till en stilregel till, att article. Vad vill jag göra med article? Jo, article är det som all text fanns inom. Där vill jag ta bort alla marginaler så jag säger margin 0 och Padding 0 på det där sättet. Så nu har jag lagt till en stilregel som gäller bara för print. När jag trycker print på den här sidan så vill jag sätta typsnittsstorleken till någonting med punkter för det är bra för skrivare. Headen och foten ska tas bort och artikel ska inte ha någon marginal. Sidan såg ut sådär om jag reloadar sidan sedan exakt likadan ut eftersom det är printsaker jag har ändrat på. Men trycker vi på Ctrl-P för att simulera en print då ser vi tydligt att headen försvann, foten försvann, marginalerna är borttagna. Och enda marginalerna som är kvar är de marginalerna som, som min skrivare behöver för att kunna göra sin grej helt enkelt för att kunna skriva ut saker in på pappret. Så vi som kör kursen har inte alla tänkbara skrivare att tillgå så när vi provar saker och ting som har med print att göra så gör vi precis så. Ctrl P eller Command P om du är på en Mac och så ser vi hur det ser ut där helt enkelt. Vi kommer att prata lite mer om hur vi gör printsaker senare men det här var i alla fall en liten intro till hur vi kan göra print layout. Framför allt så var det en intro till hur vi kan göra responsiva webbsidor och kanske framför allt varför vi vill göra responsiva webbsidor. Har det gott nu! Hej!